i de gröna tröjorna. Ali. Särskilt när hörnläggare Sebastian Anansi sprickar den hörnan bra. Vilken mottagning och vändning, och så sätter han den mål och prisar Christer Thelin, så kommer Elsa Lokovin. Teknik, det är det, och Busanello tidigare också. Titta på Nanasi som lyfter in den där bollen, och så är det öppet här borta, men bollen når inte dit. Fjärde hemma hörnan räddas på mållinjen. Ska kunna förvaltas bättre. Ja, fortfarande kvar. Jansson går mot bollen. Ali får den, lägger den till rätta, skjuter. Polsi lite grann, kommer ändå ur den där situationen med bollen in i straffområdet. Ja, titta så de knackar runt, stryger Larsen i ribban. Om... Ja, det är så fint spel. Skoj. Den är över huvudet på Nanasi som tar med sig den här bollen efter mottagaren från Christer Thelin. Släpper den vidare till Ali. Det är öppet där borta! Det är 2-0 för Malmö FF. Och vi har en tvåmålsskytt i Christer Thelin. Ja, det är så smart. Det är bra passning till Ali. Ingen offside, ser vi. Och bara att lägga dit den. Det är lite bolltittande där, men det går snabbt också. Fänger som tappar. Rabi, bra yta i straffområdet. Och så går han inte riktigt på den. Men där ser man Djukanovic också. Vi pratar om att han är en bra avslutare.